Där flög in på. Jag vill ha en förälder av det. Ja, det är roligt. Ingen gas. Mm. Fan, det ser bra ut där. Mm. That's good. Det är betydligt enklare att filma bilarna. Ja. Ja. Oj, oj, oj. Fel håll. Fel håll. Du komma hit för då? Vad är du? Där är en sprida. Uh-oh. Vad har vi för sprida här? Vad är den? Ja, vi är i huvudet. Ha, kolla. Vilket partytrick. Mm. Helvete! Jävlar.